Ibland blir man lite extra nervös när man ska gratulera miljonvinnare på Lotto. Jag hade en dam som jag ringde till och hon sa, jag har ingen aning om vad mitt spelkvitto är. Jag vet inte var det ligger någonstans. Efter 5-10 minuter så i alla fall hittade hon det hela och jag kunde gratulera till 1,5 miljoner. Och då sa hon, gud vad bra, då kan jag köpa en tvättmaskin. Nu börjar filmen.